Hej på er och hjärtligt välkomna till den här eh, avrundande delen i kursen. Vi har kommit fram till eh, sista filmmomentet i eh, den sista föreläsningen på kursen och faktum är att idag har jag lite bra nyheter för er. Idag skall ni nämligen slippa att höra min röst. Idag är det andra människor som ska prata. Under till här på sidan så kan vi se en spellista jag har satt ihop med lite bra information ifrån andra källor och det är det som utgör materialet till integritet på nätet som dagen kommer att handla om. Filmerna som vi har satt ihop, som jag har satt ihop, är först och främst en film om privacy. Den heter The End of Privacy och det är en keynote från Sebitmässan 2017. Den handlar väldigt mycket om hur, med hjälp, hur man med hjälp av datorkraft från neurala nätverk kan skapa profilbilder så att säga över människor. Det handlar om nackdelar men även en del fördelar med massövervakning. Det ger en ganska bra inblick i hur man kan övervaka och vad konsekvenserna av övervakning kan vara på både gott och ont så att säga. Andra filmen är en lite längre film. Den är en timme faktiskt. Och det är ingen mindre än Edward Snowden som levererar den där. Edward Snowden gjorde ett liveframträdande på Internetdagarna. Internetdagarna i samarbete med Amnesty International gjorde då ett en, en liveframträdande där Edward Snowden över en telefonlänk eller en videolänk rättare sagt har en ganska spännande intervju. Han pratar framför allt om hur regeringar och hur större myndigheters inställning till övervakning och att kunna hantera personlig integritet med större myndigheter. Mycket spännande prat. Tredje filmen är en film som heter Molnet, skolan och säkerheten. Det är en tjej som heter Ann-Marie Eklund Löwinder som till vardags jobbar på Internetstiftelsen, även hon. Kan även nämnas det att Ann-Marie är dessutom en av våra absolut internetveteraner och eh, sedan ett tag tillbaka är hon innehavare av en av de 14 stycken DNS-säcknycklarna som finns för att eh, säkra upp DNS-systemet. Så två gånger om året så åker Anna-Marie till eh, till en plats utanför Washington tillsammans med eh, 13 andra för att skapa nya nycklar till att hålla DNS-systemet på ett säkert och trevligt sätt. Så hon är definitivt en av de tyngre internetkandidaterna vi har i Sverige. Anna-Marie är som sagt till vardags på Internetstiftelsen och hon kommer i sitt prat att framförallt prata om hur skolor och andra myndigheter saker att tänka på när man ska använda sig framförallt av molntjänster. Vad är det för risker som kan innebära att flytta ut informationen i molnet? Så det kommer Ann-Marie att prata om och avrundningsvis så har vi en kille som heter Gary Kovacs som har ett ganska inspirerande TED-talk där han eh, pratar om de spår som vi lämnar efter oss. Eh, det finns ju många företag på nätet som eh, <kör> köper informationen i tracking cookies och så vidare och eh, säljer den informationen vidare. Så Gary Kovacs har en, ett spännande TED-talk om eh, hur vi lämnar spår efter oss på internet. Så de fyra filmerna är underlaget för dagen. Jag har dessutom lite längre ner på sidan, under filmerna, eh, har jag tre stycken länkar eller rättare sagt två länkar och en pdf som ni jättegärna får titta på också. Eh, Feber.se, en prylsajt mer eller mindre, har en ständig uppdaterad lista över artiklar som handlar om integritet. Det är Alltid spännande att läsa där så kika gärna igenom det där. Internetstiftelsen som ni anar att jag tycker om har, <hör> har dessutom en lista över olika guider för hur ungas integritet på nätet hanteras och hur man bör hantera det där. Så Internetstiftelsen-länken som handlar om ungas integritet på nätet Det är också en spännande lösning. Och slutligen så har jag en forskningsrapport ifrån 2015 som handlar om unga och medier. Och den innehåller också information om hur framförallt ungdomar ställer sig till nyttjandet av framförallt sociala medier. Så Glädjen och nyheten för dagen är som sagt att ni inte behöver höra på mig. Ni behöver bara höra på andra idag. Eh, några av de här praterna är på svenska och några är på engelska. De flesta är på engelska så eh, det finns en del att titta på här idag och eh, det är väldigt spännande saker så jag föreslår att du hoppar upp i en mysig fåtölj, tar fram anteckningsblocket och en filt över knäna kanske så det blir gott och varmt. Eh. Med de orden så önskar jag er lycka till med dagen och hoppas att ni finner det lärorikt och skönt att höra på någon annan än mig för ovanlighetens skull. Tack för mycket för mig. Hej då!